¡Hacke, hacke! ¡Hacke! Ingen B, ingen B, ingen B. Kom igen Johanna, bra Johanna.
To the pills. Ja, men det, visst låter det som det, eller hur? Speciellt med tanke på att han skulle... Fick ett i morse. Skulle... ...göra det. All expenses paid. En sign. Oj, hur fan kom den här? Bara lär sig rotera ännu bättre på så att säga. Kom igen, toppen! Oj! Fan, jag får fram de här passarna. Matchar varandra bra där. Kom och hämta killarna! Kör Julia, kör! Plocka upp! Hjälp till! Jag ska på nästa! Kom igen! Kom upp, ni får nog fart! In i och... Bra! Snyggt! Det är bra! Okej, möt mot! Fortsätt försvar!
Då zoomar vi in på de som ligger i bar och lärt henne allt hon kan. Om timeout alltså. Så det kommer ju inte någon nytta här, men... 0-0 i timeout. Får se, gör en timeout-tecken nu. Får se här. Hur gör man det? Så, ja, okej, okay, bra. Oj, den var lite halvobscen. Ja, det är en teknisk. Teknisk timeout. Yes, yes, yes. Personlig foul, det, eller ja, nej. Ja, nej, vi tar den. Får de möta lite här? Fan. Nu kommer det till Sofia! Mycket bra! Nu har de förbättrat. Mycket bra! Ja, det är ju skitsnyggt faktiskt. Kolla! Ja, lite tufft kanske. Skosnöre. Jag sa några! Hej! Försvar! Inte på det gröna. Ja, det är grymt. Ja, det är otroligt bra. Mycket bra. Första säsongen spelar utan ett straff. Eller första säsongen spelar uttaget. Försvar! Fortsätt! Fortsätt jobba! Sara! Sara! Ja! Kom igen! Sida! Sida! Ja! Kom igen, Sara! Sara, Don't let them get too excited.
Buzz the Rams. Buzz the Rams. Kom igen, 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 varje gång vi har satt ett mål åt det hållet, för det blåser lite dit trots allt. Varje gång så har vi en chans att sätta ett motvindsmål. Och gör vi det, då går vi upp med 2 poäng i leden. Det är jätteviktigt. Så nu har vi chansen igen att försöka sätta motvind. Ta i stenhårt. Om ni är trötta, då tar vi bara chans att få en vila. Så kan de andra spela. Kan man ta mig till matchen? Ja, men ni kan bara ta när ni har en eller mellan. Vad gör du? Springa fram. Är du time eller då? Nej, men när du får disken såhär. Du liksom bara... Precis, så. Då tittar jag på sektorn. Får vi skrika lite? Men nu, kämpa den här pengen. Jätteviktigt. Hur kör du banan? Spelare, skitbra grepp, men... Det är fint!
Det var inte dålig du. Nej, det var grymt bra. Defense!